Som parterapeut så möter jag många par där man kommer för att en i paret har mindre sexlust än den andra. Och ibland så kommer den här personen själv och säger jag nästan behöver fixas så att jag vill ha mer sex. Och då ställer jag ofta frågan, men i din relation får du det du behöver? När jag möter personer som är kristna så kan en del då säga men jag skulle ju vilja att vi ber mer tillsammans. Att vi delar det andliga livet, för det är där jag verkligen känner mig nära min partner. Vårt behov av närhet som partner ser olika ut. Men om vi tycker att vi har rätt att kräva någonting så måste vi också våga tänka, vad har vi för skyldigheter gentemot vår partner? Vi kanske inte kan kräva att vi ska be tillsammans eller ha sex tillsammans x antal gånger. Men vi kanske behöver utmanas i att våga vara andligt nära och fysiskt nära.